Årets lag inom parasporten. Priset tilldelas det lag som under det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. Landslaget paraishockey. När en kvalplats till Paralympics hängde löst visade det svenska paraishockeylandslaget på nerver av stål och vann matchen mot Tyskland och var vidare till sitt sjunde raka Paralympics. Väl där tog man en sjunde plats efter seger över Japan med hela 5-1, vilket är det bästa paralympiska resultatet sedan 2010. Landslaget fotboll, det okända landslaget. Högsommar 2018 och Inas VM hålls på hemmaplan. Bördan på spelarna märktes. Men så plötsligt i sista placeringsmatchen i en hård drabbning med Tyskland lossnade det och 4-1 segern var ett faktum. En seger som gjorde att Sverige klättrade upp en placering från det senaste mästerskapet. Landslaget goalball. Att mitt i ett generationsskifte och på hemmaplan levereras som goalball-landslaget gjorde under goalball-VM 2018 en stor bedrift. I tuffast möjliga konkurrens gick flera framtidsnamn ut på plan och levererade goalball i världsklass. Att ta sig till kvartsfinal och skaka om de blivande mästarna är en prestation utöver det vanliga.